Sen har jag den sista där. Det är spelmannen. Jag är spelman. Jag ska spela på gravel och på dans. I sol och när skya skimmar månens skära glans. Jag vill aldrig höra råd. Och jag vill spela som jag vill. Jag spelar för att glömma att jag själv finns till. Jag vill inte tröska rå och jag vill inte repa lin. Ty den hand som stråken skälver i ska hållas vek och fin. Ni får inte ge mig bannor eller kalla mig för lat. Fast jag stundom hellre hungrar än jag spelar för mat. Jag vill inte gräva jorden. Jag vill inte hugga ved. Jag vill drömma under häggarna till solen hon gått ner. Och i kvällens röda brand ska jag stå upp med min fiol och spela tills ert öga lyser hett som kvällens sol. Jag ska spela när ni gräver era kära ner i jord. Jag ska spela hela sorgen i en visa utan ord. Och det svarta som var döden och som hälsat vid er säng, det ska forsa som en drömmande sorg från min sträng. Jag ska följa genom dalarna i höstens höga natt. Och i rök från 100 milo ska jag sjunga som besatt. Och när natten böljar bäcksvart över skogskärnens skum. Mina basar skola ropa djupt ur människosjälens rum. 3 sorgens strängar har jag. Den fjärde har gått av. Den brast i en skälvning på den bästa vännens grav. Men ända in i döden vill jag följa er med sång. Och jag vill dö och jag vill spela till uppståndelse en gång. Dan Andersson.